Alltså syster. Ja, alltså. Har du sett Claudine? Nej. Nej, men hon är inte direkt fin idag. Miau. Ja. Du är inte heller direkt fin. Vi är tvillingar. Ja, men ändå. Jag går och tittar mig i spegeln. Aj. Snyggt. Du ska inte säga någonting, syster. Du ser själv. Hörru. Gud, alltså katter, de rockar. Ja. Alltså. Jag vill öppna. Jag öppnar. Yeah. Åh, hej Johannes, hej. Får jag komma in? Ja. Jag väntar då. Varför står ni här? Jag vill bara babblar. Har du sett Claudine då? Ja, visst är hon snygg. Ful. Hon är ful. Sånt ska du tycka. Hon är fin. Allvarligt. Ja. Au. Det var inte tanken. Aj. Det var inte jag som gjorde det. Nej, det får du i alla fall tåla det som andra gör. Det gör väl inget. Jo, jag hade ont. Ja, och. Aj. Au. Ja. Jag sticker. Dumpar hon oss? Ja. Hon är nog ingen snäll. Vänta. Äsch. Det får vara inget. Min handväska. Alltså vi kikade. Alltså vi kikade. Alltså mjau, vi rockar. Ja, eller hur? Vi är värsta snyggingarna. Men det blev ett hår i vägen. Strunt samma. Okej. Alltså, visst är Claudine ful? Verkligen.